Ludvig Blomstrand står här efter Almtunas förlust mot Karlskoga. 2-5 slutar matchen, men så vill jag börja med ditt, vad jag skulle vilja kalla, drömmål. Alla som inte såg matchen tycker jag ska gå in och kolla den highlighten. Ludde gör en riktigt härlig dragning och sedan lägger in den snyggt mellan benen. Hur, vad ser du om målet? Är det ett drömmål för dig? Ja, alltså jag uppfattade inte riktigt situationen där och såg att deras högerback var lite... han var lite off liksom, så jag försökte nå pucken och snå med mig den och sen kom jag förbi och han var duktig i mål och vi försökte med allt möjligt, men den slank in mellan benen. Ja, i övrigt så var det ingen höjdarmatch från er sida och ni är ju ganska kort med folk idag, bara två spelare där i fjärde kedjan. Var det tungt där ute? Sleter på er? Ja, alltså det är alltid kul att spela mycket, men det är klart att det gör skillnad. Det är ju en massa spelare som betyder mycket för laget och som kan göra skillnad där ute. Och sen blir det ju så att vi får rulla tufft, så att jag gillar istid, men vi kanske tog lite slut där i slutet. Ja, och det här, nu tog er en fina lilla svit slut här. Och, men ni jagar ju den här playoff-platsen. Hur ser du på den sträckstriden? Känns det som att det är kniven mot strupen? Nej, det är det inte. Det tycker jag inte. Jag tycker att det är mycket matcher kvar att spela om. Och sen, nu blir det ju mycket matcher och det är tuffa veckor. Så nu gäller det att hänga med och ta poäng. Det är nu det gäller, nu när det börjar dra ihop sig ändå. Ja, och Vita Hästen på söndag. Passa på att önska lycka till och vi får väl hoppas för Almtunas skull att ni får tillbaka några killar. Superbra, tack.